Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Det känns lite konstigt för att jag har inte pratat med er på hela veckan. Det är fredag idag, jag har inte vloggat någonting. Den här veckan så skulle vi typ göra allt roliga på helgen. Förra veckan fick ni hänga med till skolan och sånt här, så jag tänkte att det kanske inte är så jättekul att se på igen. Men idag så har jag lite grejer som jag tänkte vi ska göra. Vi behöver handla mat. Och sen så har jag nu tänkt att jag ska höststäda lite på balkongen. Väldigt passande idag för att det är så grått och mörkt ute. Så det känns verkligen som en riktig höstdag. Jag har plockat fram lite frukost. Det här är ingen stabil frukost överhuvudtaget. Lite gurkbitar som jag hade skurit upp igår. Som jag inte åt. Och ett ägg. Det är ganska länsat i våra skafferi. Och i kylskåpet. Man får ta vad man har. Mukbang. På tal om mukbang. Jag tänkte faktiskt att jag skulle göra det. Bara sitta ner och äta. Och svara på era frågor. Det här blir så rörigt. Men jag kommer nog hinna spela in den videon innan den här videon läggs upp på min YouTube-kanal. Så jag kommer be er ställa frågor på Instagram istället. Men nu har jag gått min andra vecka i skolan. Eftersom vi började med den här kursen som vi har nu och vi nu har en kurs i Photoshop. Alltså det har inte varit så svårt för mig. Jag har inte behövt lägga ner så jättemycket tid. Alltså jag tänkte ändå så här innan, men jag är inte särskilt bra på Photoshop för jag har liksom inte, alltså allting jag kan i Photoshop har jag lärt mig själv. Genom att bara typ pilla runt. Och det jag har lyckats göra när jag har gjort så, det är att jag ändå har gjort saker rätt och så som man ska göra det många gånger. Även fast jag kan ha trott att men det finns säkert ett bättre sätt att göra det på. Och det gör det säkert. Men liksom det vi har fått lära oss nu. Det har ändå liksom stämt ganska bra överens med vad jag har gjort innan. Så jag känner ju ändå att jag har en ganska stor förståelse för hur Photoshop funkar. Vad man kan göra. Det vi har lärt oss. De här första två veckorna. Alltså det har ju varit saker som jag så här gör. Typ varenda gång jag gör en visningsbild. Så jag kan det ganska bra. Men det jag har tyckt var bra. Det är att. Jag har fått en djupare förståelse. Varför man gör vissa saker. Och mer en förklaring till. Varför man gör vissa saker. Jag har liksom kunnat det. Jag har kunnat uppnå resultatet. Men jag har själv inte så här riktigt vetat vad jag har sysslat med. Så nu känns det lite klarare. Och jag förstår mer vad jag gör helt enkelt. Så jag har ju liksom så här fortfarande gjort alla övningsuppgifter vi har fått och sånt här. Även fast jag vet hur man gör. Bara för att hänga med liksom. Men jag har ju liksom inte så här behövt lägga ner lika mycket tid som om det hade varit någonting helt nytt för mig. Och jag aldrig hade gjort det innan så som det kommer bli senare. För jag har för mig att vi ska gå över till After Effects efter Photoshop. Och jag har aldrig använt After Effects. Så då blir det ju lite nybörjarnivå för mig. Eller jag är på nybörjarnivå. Sen så har jag en inlämningsuppgift som ska in på söndag. Och det är den jag har suttit och hållit på med nu ett tag. Men i det stora hela är den typ klar. Så att ni får börja donera pengar till Tova för att ni tycker om hennes content för att ni är fattiga. Och jag har inte råd med en räkning på 1500 spänn. Men Sebastian, varför köpte du då Coca-Cola? Nej, vi bara så här fixade elräkningen när vi var på Max. När vi fick panik. Ja, och då fallerade hela vår värld. När vi stod och tog det här. Så såg han tant. Jag såg inte henne först. Nej, tog allt hon skulle. Nej, alltså det var fortfarande grejer. Men det var ändå så här, alltså dyrare kött typ. Ja. Och jag tänkte så här, hon kan inte ha råd. Men sen samtidigt, vi har heller inte råd. Så. Nej, vi lever på en lön. Ja. Ja, för två personer. Ja, och det är jag säkert hon också. För hennes gubbe är säkert död, men. Då lever hon på en lön på en person. Ja. Ja, så då är det. Ja, men hon är bara pension. Men ja, jag känner mig lite elak. Men där var som pepparbiff kvar.
Som kostar typ 30 kronor. Hon bor säkert här i fucking Tågaborg eller någonting. Som bara som snål jävel. Ja, och så typ 300 kronor som villa. Går för 70 mille. Morötter för 8 kronor. Mm, vi slår till. Och så till morötterna tänker vi att vi ska ha potatis. Vi har lite potatis och morötter kvar sen den här veckan som har gått. Så ska vi köra det i ugnen. Det blir skitgott. Och så tänkte jag att jag skulle göra en gratäng till Sebbe. Så vi har ris. Så ris och så ska jag göra någon sås på i maten. Köpte vi också. Och så lite ost på toppen. Jag ska frysa in det här. Vi köpte bröd. Och det här ska vi också frysa in. Det är ett stort tips alla ute. Stort tips. Ja, istället för att ni har färdiga idéer på vad ni ska köpa. Så kolla vad som faktiskt är på kampanjen. Ja, det är att handla efter. Alltså vi har ju helt ändrat hur vi handlar. Innan så tyckte jag ju om månadshandla för att det blev billigare. Ja. Men det går inte att göra längre för nu. För att vi ska kunna hålla oss till budgeten så måste vi handla på extra pris. Annars går det inte. Och då måste man handla varje vecka och åka till affären. Se vad som är på extra pris och sen ut efter det. Bestämma vad man ska äta. Ja, det är därför vi har liksom redan handlat upp hela månadsbudgeten för mat. Nej, det har vi inte. Har du inte handlat upp av 1200 spänn? Jo, det har vi, men det var ju inte, vår månadsbudget är ju egentligen 3000. Ja, men vi har, hade ju inte det denna månad. Nej, precis. Nej, precis, men egentligen ska det ju vara 3000. Ja. Så ja, så måste vi göra nu. Ja. Och det suger för jag hatar att handla, behöva handla så jävla ofta. För jag hatar att gå i affären. Men, ja. What to do. Sen det här är sån här riktig unna sig själv. Det där är lyxkost. Ja. Vi har detta. Crème fraîche. Vi ville testa denna. Jag tycker inte det låter gott. Men Steffa tycker det. Detta var det billigaste smöret vi kunde hitta. Men jag vet inte om det är gott. Alltså jag är lite så här osäker på vad det är margarin och vad det är smör. Men margarin även när det är så här. Som här i palmolja och kokosolja i. Men ja. Förra gången vi handlade smör var ju Bregott på extra pris. Så då var det helt okej pris. Men den här kostar 14 kronor så det var ännu bättre. Och jag tycker ju att så här, Flora, Lätt och lagom, lätta. Alltså jag är typ uppväxt på typ Lätt och lagom och sånt här. Alltså jag tycker det är vidrigt. Alltså det är så äckligt. Det är så här, hatar man sitt liv så äter man liksom det på macken. I kaffe, queso och krossad ananas. Tänkte som kvällsfika. Alltså det är så gott att blanda. Så en liten skål med queso och ananas på. Gott. Två förpackningar med vegofilé. Alltså de här var faktiskt billiga. 29 kronor. Och sen har vi då så här, penne till min pastasallad. Nu har jag i alla fall plockat bort typ allt det vissna. En sak som jag också ska göra det är att jag ska motta där ute. Jag ska motta de här pallarna som vi har. För mina föräldrar de har köpt en ny soffa. Så den soffan de har sitt barn som nu ska de flytta upp på ovanvåningen. Och sen då den soffan som är på ovanvåningen den ska de göra sig av med. Och där är liksom så här lösa dynor. Så Hebbe skrev att jag kunde motta och se om de passar till våra pallar här ute. För i så fall kan vi få dem. Det är nog 61. Ryggstödet kan vara typ 60. Alltså jag har typ världens största dilemma. Och det är var fan vi ska ha vår tandborsteladdare. För att den här bara åker runt överallt i lägenheten. Och bara kopplas in där vi hittar ett uttag typ. När det är akut och man måste ladda tandborsten. Och det mest logiska hade ju varit att ha det i badrummet. Där man har tandborstarna. Men alltså vi har inga eluttag i något badrum. Nu har den legat på tv-bänken. Alltså jag vet inte var fan vi ska ha det. För jag har gjort om här på kontoret har jag nog inte visat er. Jag har flyttat allting mot den här väggen typ. De här två stod ju här innan. Och då hade vi ju tandborstladdaren där. Men jag tror nog, alltså vi får nog ha... Vi laddar tandborsten där. Men jag flyttar hit dem här. Och så flyttar jag mitt skrivbord längre dit.
För att jag behövde den här vita väggen ibland när jag filmar. Alltså när vi flyttade hit här. Och så här, när vi planerade att vi skulle flytta hit här, så hade jag aldrig trott att vi liksom så här skulle bo i kaos. Alltså, kaos och kaos, men alltså ni fattar. Att det är så här ofärdigt så här länge som vi har gjort. För att det är ju mer än ett år sedan vi flyttade hit nu. Vi tänkte ju att vi skulle kunna fylla på med möbler och liksom fixa allting som vi har tänkt. Men så har det ju liksom inte riktigt blivit. För ja, vi har ju haft perioder nu där vi inte har haft någon inkomst överhuvudtaget. Och sen nu har vi egentligen bara en inkomst. Och ja, det har bara blivit så att det är liksom inte prio just nu att syssla med sånt. Jag hatar det så himla mycket. För jag hatar när det är oorganiserat och stökigt. Men ja, det är så det är. Men det som jag höll på med när jag hittade tandborsteladdaren, så det var att jag tänkte fixa här. För här har bara stått massa skit. Men jag, alltså jag vill ha det fint här. För det ser bra ut i det hörnet. Men här är det liksom, han har inte fixat. Och sen är det fult. Alltså vi har ett fucking kylskåp där. Men så är det. Det är inte ens inkopplat. För det har vi inte råd med. Lol. Men ja, jag vill göra det fint här. För jag har ju lite grejer som står här och var. Ja. Så det tänkte jag att jag ska syssla med. Jag skulle vilja ha en så här riktigt typ rundad så här stor kruka så här. Som typ kunde stå där och så då ha den här lilla palmen där i. För det ser så fjuttigt ut med den lilla och den hade behövt planteras om lite i en större behållare. Samma sak med den andra växten där. Men mina föräldrar hade köpt en kruka för de hade hittat på Ikea som de sålde ut. Vi ska kolla på den imorgon och vi ska dit imorgon. Om den är tillräckligt stor. Men det är så himla svårt att hitta stora krukor. Alltså jag har letat på så många ställen och de jag hittat har liksom varit svindyra. Så jag har hittat några online, men sen så tycker jag det är så svårt att veta om de är tillräckligt stora. För måtten har inte stått så jättebra. Så ja, alltså helt enkelt så har jag inte hittat det jag har varit ute efter. Har heller inte kunnat hitta någonting second hand. Kolla varenda gång jag är second hand på krukor, men hittar inga. Jag typ såhär snubblade på denna, för den här har vi haft stående på golvet i sovrummet. För vi inte har någon annan plats. Men den här tänker jag är snyggare här. Så vi tar bort den här. Och sätter denna här bara. Så. Det känns liksom för mycket med denna växten och sen en till växt bredvid. Vi behövde komma ut lite och få lite frisk luft. Så tanken är att vi ska gå till Pålsjö och gå där och bo där. Det är ganska mysigt så nu när det är höst. Det är ännu mysigare när det verkligen är höst. Så ser jag då så himla sött i sängen, så jag var tvungen att ta lite bilder på henne. Så jag tog bilder på henne med systemkameran, för alltså jag fotar aldrig med systemkameran mer, utan jag är alltid med mobilen. Så jag har inte så här så jättemånga så här högupplösta och fina bilder på saker. Så jag tänker att jag ska bli lite bättre på att ta så här lite finare bilder.
Alltså, jag trodde att den här mascaran som jag hade köpt skulle funka. Men ni ser. Jag är helt svart här. Alltså jag blir galen. Den enda mascaran som har så här funkat till 100% för mig, det är Sensai's 38 graders mascara. Men alltså den är så dyr. Jag vill inte lägga så mycket pengar på mascara. Och så här, den är liksom inte, den gör inte det jag vill. Jag får inte den mängden volym jag vill ha. Den förlänger inte mina fransar så som jag vill att den ska göra. Det enda det är, den gör är att det liksom inte blir så här svart runt hela ögonen. Så jag vill ju liksom hitta någon annan, men alltså jag gör aldrig det. Men jag har inte hunnit använda den här mascaran så himla mycket än. Så jag behöver använda den en tid till för att liksom så här fullt kunna säga om den fungerar eller inte. När det kommer till mascaran så måste det vara en tubmascara. Men även det som liksom är tubmascaror kan också kladda något så extremt mycket på mig. Alltså jag måste typ göra någonting åt mina naglar också. Som ni säkert ser, de ser fett äckliga ut. Jag tänkte att jag skulle lägga en liten ansiktsmask. Och jag kommer använda Budgies Hey Clay Pink Mud Deep Cleanse Face Mask. Jag kommer inte köra den i hela ansiktet. Utan jag fokuserar här runt näsan. Och lite ut här på kinderna. Jag undviker i det stora hela områden där jag är väldigt torr. Klart! Och det var inte så långt heller innan här. Det är ganska långt. Det är ju för fan hans. Den här helgen så jobbar Sebbe. Men han ska snart packa ihop sina grejer. Så ska vi bege oss mot Trelleborg för att hälsa på mina föräldrar. Vi har anlänt. Sebbe jobbar lite till. Jag letar efter en tumstock för att jag ska mäta dynorna där uppe och se om är bra mått eller inte. Och Rogge håller på med sin motorcykel. Här fullt med vindruvor. De är ganska goa nu. Ja. Det tog bara 20 år. Alltså mormor tyckte jag alltid var den. Där har du plockat där på den klassen där. Sen, där är gröna. Ja. Det är en jättestor klasse där. Ja. Där är jättemånga. Här är. Där är din kruka. Vad tror du om den? Ja, den var ganska god. Mm. Ja, den är tillräckligt stor. Då får du den. Ja. Hur såg det ut den på Ikea? Nu har jag kollat på i appen om de såg ut någonting, men den har inte stått. Nej. Kostar 229 kronor om de får... Vad var det, 99 eller 100? Ja, det var inte så farligt. Jag menar bara den. Fart. Ja, kostar så mycket. Ja. Ganska mycket på dem. Ja. 10 centimeter mer. Okej. Okay. Nej, du får... Nej. Nej. Det är ingen mått som... Nej. ...går ihop. Jag har en hel påse med skor som jag ska testa. Jo, oh, men de är sköna. Men så riktig fodring ju. Ja, ja, de är varma och goa, de är fodrade ju. De kan jag ha i vinter. Ja, nu har de spännat bussen på tågen och står och väntar och tågen är försenade. Ska de är snygga. De kan jag ta. Mm. Så jag hoppas vara dessa. Men är inte dessa som har så jävla uppkramat? Ja, jag tror det är. Är det så? Ja. Mm, jag tror det är. Nej, fy fan, det är jävla... Ja, alltså, de är jättekonstiga. Alltså, de är ju inte höga, ja. Men de är höga inuti. Ja, precis. Jätte... Så jag kan inte gå med dem, jag håller på att få... Det var inte så skönt. Mm. Det var dessa dom jag tänkte på. Mm. Fan vad synd. Ja, det är jättesynd. Det är synd jag inte har tänkt på det, att de blir så fördärvade. Jag skulle ha dem stående och så här papper i eller något sånt. Ja, oj, de är höga. Ja, nej. Ja, nej, de får nog. De har gått. De har fått gå ut till de sela jaktmarkerna. Ja, för det var dem jag tänkte på först när jag tänkte på sådana skor. Det var ju synd.
Det såg så lite. Och så de har jag haft i sen du var liten. Ja. Mm. Och de är så sköna och så de. Är det inte fult? Jag vet inte. Eller? Jag vet. Så att de var trånga, de var i. Nej, det var ni inte rätt. Ja, det var ni inte rätt. Ja, ja, då det är hot. Jag får hota dem alltså. De är nyss, jag tror det är 38 faktiskt de. De är lite större. Jo, men de passar ju. Mm. Men de är inte riktigt såna, alltså det är inte cowboy. Nej. Men de är snygga. Mm. Ja, så jag tar ju gärna och behåller dem om inte du vill ha dem. Ja, men om du vill ha dem behöver vi inte. Nej, nej, jag kommer nog till att använda dem så tar du dem. Men de är snygga. Nu tar på ett par skridskor. Så nu dom. Bara hos kompisen. Ja. Och så har vi en sån här Casio. Är de här för små? De är för små, ja. Ja. Mm. Ja, det är synd. Ja, det är mycket synd. Ja, det är hela crap. Ja, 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 nej, det är inte lant. Det är inte lant. De har ju inte använda på flera år heller, för det har ju inte varit modernt ju. Nej, för det var det jag fick upp i huvudet. Ja, ja, alltså de var så. Jag kommer här när jag såg dem, jag gick förbi det på Domus sko, när de hade skor för på valen. Kommer ihåg det? Nej. Var liten. Nej, jag precis där när man går in, den ingång, bara den ingång som är öppen nu, den torget. Precis till höger där. Nej, jag kommer inte. Såg jag dem när vi var ute och gick. Jag kom där med vagnen en dag. Stod de där fram och sånt. Och de var rätt så dyra på den tiden. Så. Ja. Men jag kunde inte glömma dem. Så jag köpte dem ändå. Det var så synd. Mm. Så fint. Vi har med oss en del saker hem. En del. Jag tänkte att jag skulle visa er, men jag får inte så här tända lampor av Sebastian för elpriset är för högt. Så jag visar en del imorgon. Men vi fick med oss hem en sopplatta. Som bara har legat liggandes hos Roger. Ja, så frågade de om vi ville ha den. Det ville vi. Det ville vi absolut. Mm. Ja, det är sådär. Så sådant. Hebbe har smugit ner en påse med chips. Och sen så fick vi såna här tabletter. Alltså de här. Om man är förkyld. Det här är det bästa som finns. Och Roger skulle åka till Storbritannien typ nästa vecka eller vad det var. Så skulle han köpa fler. Så vi fick dem. De hade hemma redan. Och sen har Hebbe köpt ägg till oss. För att hon har någon på sitt jobb som har egna höns, så säljer den personen ägg. Sen så är det en kruka och skor. Men jag tänker att jag visar det för er imorgon när det är ljust. Nu är det egentligen ljust, så nu så ska jag visa er allting som vi hade med oss. Den här jättestora Big Bertha-krukan. Och sen så har jag sett så här att cowboy boots har ju blivit modernt igen. Och då kommer jag att tänka på att jag kommer ihåg att Hebbe hade cowboy boots när jag var liten. Och jag kom speciellt att tänka på ett par som hon hade. Och de var beige och så var det så här bruna blommor på. Och då skrev jag det till henne och de är moderna igen. Egentligen bara för att typ så här påminna henne att du kan ta upp dem och börja använda dem. Men hon skrev att ja, men du kan ju komma hit och prova dem. Så jag bara, oh, då kan jag ta dem. Det var egentligen så jag liksom så här kom in på skor. Så jag testade dem igår och sånt och ni såg att de var tyvärr sönder. De hade så här, det har hänt min ena jacka också. För det är ju inte riktigt skinn. Så det hade så här börjat, alltså smula sig bara. Luckrat upp sig och börjat smula sig. Och jag hade faktiskt en skinnjacka som hade gjort det också, den var röd och liksom så här på hela armarna och sånt.
hade den bara så här luckrat upp sig och börjat smula sig. Och det var ett helvete att få bort det här smulet från allt annat inne i förrådet. För att det liksom det spred sig överallt. Det var skitsvårt att få bort. Men exakt det hade hänt med de skorna också. Så det var både med de här cowboybootsen som hade blommor på sig. Och ett par andra som var helt bruna. Så det var skittråkigt. För alltså jag ville så gärna ha de skorna. Men ja, hon hade fler skor. Så jag tog lite andra. Vi har de här så här fejkade Uggs typ. Alltså sådana är så himla nice att ha. Nu på hösten innan det börjar bli så här blött och slaskigt liksom. För då är de inte så bra att ha på sig. Sen så har vi ett par såna här boots. Bruna. Som även var fodrade. De här var jättesköna. Och jag har inte alltså direkt så här. Jag har typ ett par skor som är fodrade. Så jag har inga så här jättevarma skor. Så det blir skitbra. Sen så hade vi de här svarta. Det var ganska fint mönster på dem. Och sen då lite klack. Men de kändes liksom inte höga när jag hade dem på mig. Så bra så här vardagsskor. Och sen då det sista paret. Ett par stövlar. Beige. Och lite så här. Alltså lite så här cowboy boot inspirerat. Men typ lite höga och inte. Alltså ni förstår, det är inte helt så här cowboy. Det var faktiskt väldigt organiserat i röstlokalen för att det var så här uppdelat ut efter sina distrikt ju, och sen ut efter det så var det uppdelat ännu en gång, så det blev inte så här jättemycket personer på ett och samma ställe. Så var det absolut inte förra gången vi röstade. Nu så behöver jag göra färdigt min skoluppgift. Den ska in idag senast 23:59, så jag måste bli färdig med den och skicka in den. Alltså jag vet inte hur kul det är för er att så här höra om mina skoluppgifter. Men ja, jag har inget bättre att berätta idag. Så den här inlämningsuppgiften som vi hade nu, det var att man skulle göra ett brand ID till ett företag. Och man fick göra det lite som man ville. Man fick lov att typ komma på ett eget företag. Man fick lov att ta ett befintligt företag och göra om. Det är företagets brand ID och man fick göra det så stort och så lite som man ville. Alltså göra jättestora förändringar om man ville det. Man får lov att göra om totalt. Eller så kunde man få lov att göra lite mindre förändringar liksom. Jag har ju valt att göra stora förändringar. Och jag kom på ganska snabbt vad jag ville välja för företag. För att när vi fick den här uppgiften så hade jag typ precis så här fått hem mitt paket från Stylevana. Och så kom jag tänka på att. Jag tycker inte att deras brand ID är så jättesnyggt. Deras hemsida är inte så snygg. Deras Instagram ser inte så snygg ut. Så jag tänkte, jag vill göra om deras företag helt. Och sen så vill jag även utmana mig själv med att göra liksom. Att ha ett tema på det hela som kanske inte är någonting som jag så här hade valt i första hand. Det är väldigt så här bubbligt och glatt. Och rosa och lite färgglatt och lite barnsligt typ. Och det kanske inte alltid är vad jag hade så här valt att göra. Men jag valde faktiskt att göra det för detta. För jag ville utmana mig själv. Och ja, alltså jag känner mig ändå ganska nöjd nu. Alltså det här är egentligen typ så här det första stora projektet jag har gjort i Photoshop. Innan dess har jag bara. Ja men jag har använt Photoshop för att göra liksom mina visningsbilder. Och det är det. Sen har jag inte. Jo, någonting annat direkt i Photoshop. Så det här är liksom så här första gången jag faktiskt gör någonting stort. Och ja. Känner mig ändå ganska nöjd. Jag har utmanat mig själv. Jag har lärt mig mycket nytt. Jag känner mig färdig nu. Men jag kommer inte lämna in det än. För att jag vill så här. Ni vet, ibland kommer man på idéer senare. Och då vill man bara ändra. Och bara, oh shit, det skulle jag gjort istället. Eller det skulle jag lagt till. Så jag väntar. Men ja, jag är typ färdig nu.
Jag lägger ju alltid fram kläder dagen innan. När jag liksom ska iväg. Eller vet att jag ska iväg och sånt här. För jag har sagt det innan. Men jag hade aldrig någonsin kommit iväg på morgonen. Om jag skulle välja kläder på morgonen. Imorgon så vill jag ha på mina... De nya stövlarna. De beige. Det är typ så här, det är det jag vet att jag vill ha. Så jag tänkte jag ska ha svarta jeans som jag hade igår. Men sen vet jag inte riktigt vad jag ska ha uppe på. Jag tycker det är så svår tid nu för att, alltså med tanke på vädret. För det är jättekallt på morgonen. När jag vaknar och sen tar bussen. Men sen så blir det ju liksom, det är varmt under dagen. Liksom där runt 20 grader och då är det ju asvarmt många gånger och man svettas ju som fan. Fan, jag tänkte ta denna, men där är typ, jag vet att vi fick såna här vita märken på vissa kläder och där är det på denna. Det är inte så jävla snyggt. Detta kommer att bli jättevarmt, men jag tänker att jag kan få ta min vita skjorta, även fast den fortfarande är så här. Jag har inte kunnat få bort de här fläckarna. Jag har sett någon som använde silverschampo för att neutralisera färgen. Jag ska testa det sen. Så den är fortfarande lite så här, lite äcklig färg. Men det är den enda vita skjortan jag har. Och sen då ovanpå skjortan har den här stickade tröjan. Jag har gjort färdigt matlådor. Det blir pastasallad. Så här. Inte jätterolig, inte så jättemånga ingredienser. Men ja, man får ta vad man har. På söndagar brukar jag egentligen göra så här matlådor till både mig och Sebbe. Middag och lunch för hela veckan. Men Sebbe ska till Göteborg med jobbet. Och är iväg i 2 dagar så då behöver inte han någon mat. Och ja, det har blivit lite så annorlunda denna veckan så jag behöver inte göra det idag. Den här lilla legisten går runt och hoppar på mina ben. Eller hur? Du är blöt. Du är blöt i morgonen, har du precis tvättat dig. Jag fick typ hennes mår här nere i halsen. Studenter, Uppsala eller Stockholm, men kanske framförallt. Jag ångrade mig faktiskt lite med kläderna jag hade lagt fram. För att jag såg en TikTok med någon som hade på sig en helt svart outfit och en svart kavaj. Så jag istället för att ha ovandelarna som jag hade valt ut så tog jag en svart tröja och Sebbes svarta kavaj. Så helt svart och sen de beige skorna. Jag tror det blir snyggt. Jag har faktiskt lämnat in mitt arbete nu. Jag gjorde det precis för jag bara... Nu har jag ändå låtit det gå några timmar. Jag har inte kommit på några nya idéer. Så jag bara tittat på det. Han sa det så bra ut. Så jag bara, vad fan, jag lämnar bara in det. Så behöver jag inte tänka på det mer. Så jag gjorde det. Ja, och det är egentligen typ allt som kommer hända idag. Men jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här veckans vlogg. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå.